års lärande i appen Unikum Familj. Du laddar ner den i App Store eller Google Play. När du loggar in i appen tar du enkelt del av dina barns lärande i form av lärloggar, planeringar och uppgifter. På första sidan ser du meddelanden från skolan, en kom ihåg-lista som påminner om vad som är på gång och när, dina barn och deras lärande i form av lärloggar. När ditt barns lärare har skickat ett meddelande med informationen markerad som viktigt så ser du det längst upp på första sidan. Du kan klicka dig vidare och ta del av alla meddelanden för den kommande månaden. Och för att gå tillbaka till första sidan så väljer du start längst ner till vänster. Under kom ihåg hittar du tidsatta meddelanden med tider och datum som du eller ditt barn behöver komma ihåg. Det kan handla om inbjudan till föräldramöte, samråd eller en utflykt. Och när lärarna har delat ut uppgifter i Unikum så ser du här när de ska vara inlämnade. Klickar du vidare så tar du del av alla datum att komma ihåg för den kommande månaden. Du får informationen om dina barns aktiviteter och lärande samlat på första sidan i Unikum Familj. Vill du endast ha del av information kring ett av dina barn kan du välja det på första sidan eller genom att klicka på bilden av dig själv. Längst ner i flödet följer du ditt barns lärande. Vill du läsa mer kan du klicka och få upp hela inlägget. Har ditt barns skola kopplat Unikum till en närvarotjänst som exempelvis Tempus eller Skola 24 rapporterar du enkelt frånvaro direkt i Unikum Familj och då väljer du vem du vill rapportera frånvaro för. Under våfflan längst till höger hittar du det mesta som rör ditt barn. Utöver meddelande och lärandet finns också planeringar och möjlighet att ta del av information inför samtalet. Du kan ta del av ditt barns uppgifter, kunskaper och schema. För att pedagogerna enkelt ska nå dig och du ska kunna ta emot meddelanden i e-post uppdaterar du din profil. Här finns det också en kontaktlista. För att du enkelt ska vara delaktig i ditt barns lärande och hålla dig uppdaterad om vad som händer i förskolan och skolan kan du använda Unikum Familj.